Maktlöshet och känslan av att vara behövd, av att inte vara behövd, skapar ohälsa och långa sjukskrivningar, visar ny rapport. Möt en av många långtidssjukskrivna i Eter idag. Vi träffade också en passagerare som åkte med Kjellvar den där söndagen före nyår när färgen krängde till så att inredning lossnade från väggarna. Och än är det inte för sent att anta utmaningen att gå ner i vikt med Eter. Idag är det invägning. Välkomna!